Hej, det här är nyheter från VK. Ikväll är det studentbal i Umeå och som vanligt så väntas massor med anhöriga och nyfikna umebor stå längs röda mattan för att titta och fota. Det kan alltså bli rejält trångt. Bland annat brukar det vara väldigt populärt att stå i biblioteksgången där vägen är som smalast. Jättemånga brukar vilja stå precis framför våran snurringång för att de tänker att det är bäst att fota där. Men de har ganska lång röd matta så det är egentligen bättre att ställa sig på Nygatan närmare vårt hus. För de hoppar ju av ungefär vid Lottas och så går de på röd matta hela vägen ner. Så att ju närmare vårt hus man kommer, där brukar det vara lite mindre trängsel. Skulle du mot förmodan inte hitta en plats eller om du vill se lyxen och flärden och gästerna utan att trängas, så kolla in på vk.se. Där sänder vi live-tv och så fotar vi balgästerna till ett stort bildspel. Umeå kommun överväger att bilda ett nytt bolag tillsammans med Baltic-gruppen för att sedan sälja väven till det nya bolaget. Affären skulle innebära en skattefri vinst för ägarna. Medveten och olämplig skatteplanering tycker Vänsterpartiets Ulrika Edman, medan kommunalrådet Hans Lindberg är positiv till planerna. Hon driver företaget Johannas tårtor och slutade nyligen på en andra plats i tv-tävlingen Det stora tårtslaget. Men hon har också ett brinnande intresse för inredning. Häng med hem till Johanna Wibergs sköna 70-talsvilla i Ersmark. Maria Lundmark Hellsten har en blytung högerfot och tillsammans med sin Chevrolet Camaro personbästa på 402 meters dragracingbana på 13,29 sekunder. Häng med på en tur i hennes knallröda motormonster. Längre inslag om det jag tagit upp i VK 100 hittar du som vanligt på vk.se. Ha en riktigt trevlig helg. Vi ses.